hard to subdue to misunderstandings for these people. Maniacs, I see maniacs. Reason being I can't stay relaxed. I see burning flats and chain attacks to our house till we get it. Ja, vad en artist har för roll i samhället, det är liksom, jag vet inte, det är så stor fråga typ, eller det är liksom, eller jag svarar om på den, vad en artist har för roll i samhället. Det är liksom Sverige, om man jämför, jag tänker vi är i Sverige, om man jämför Sverige med många andra länder i världen så är det ganska grått och tråkigt här, och så det behövs verkligen all form av kultur liksom, för man, alla sitter ensamma på bussen och ja, man märker det väldigt mycket nu i dessa coronatider hur mycket kultur behövs liksom. Hur mycket folk, ja, alla sitter hemma och kollar film och lyssnar på musik och podcasts och tittar på konst och liksom när man går ut på stan, det kan lysa upp ens dag verkligen med någon liten street art grej någonstans, eller om man gillar graffiti, någon graffitimålning eller ja, allt möjligt. Eller gå på museer. Allting. Ja, det är verkligen, verkligen viktigt. Ja, vad har jag för slags bakgrund? Jag växte upp i Lund, i Skåne, i Lund. Och med två konstnärsföräldrar. Jag kommer från en konstnärsfamilj faktiskt. Så jag har liksom både min farfar och min morfar och min farmor var framgångsrika konstnärer. Min farfar och morfar var så här, jobbade med offentlig konst. Så min morfar var mer liksom han har inspirerats mycket av i min konst. Min morfar John Vipp, som gjorde ja, massa så här utsmyckningar och vid sidan av sina vanliga liksom, måleri och utställningar och sådär. Och min farfar, han var väldigt kristen. Det var min farmor också. Men min farfar, han är typ så här, han jobbade jättemycket med kyrkan. Så han gjorde flest kyrkomålningar någonsin i Sverige, i hela Sverige. Liksom. Och jag själv och mina föräldrar, min morsa är från Lund och min farsa är från Stockholm, så jag föddes i Stockholm men jag växte upp i Lund. Jag har inspirerats mycket av dem i min konst också. Min pappa är så här minimalist, både i sin konst och i sitt liv. Och min morsa är väl typ maximalist kan man säga. Hon är mycket mer så väldigt känslosam och målar väldigt så jättedetaljerat och så här. Så jag känner lite att jag typ landat lite någonstans där mitt emellan. Så jag är lite så, jag försöker göra mycket, men jag försöker göra det enkelt på något sätt, har jag tänkt på. Jag själv, för jag lever liksom, jag har varit konstnär ändå många år. Jag liksom, typ när jag var nästan tonåring så bestämde jag mig lite så, nu är jag konstnär. Och det räckte för mig liksom, då blev jag konstnär. Men det, jag vet att det är en så här, man måste vara riktigt bra hustlare för att tjäna pengar på det liksom. Alltså här, för att bli typ rik eller leva gott på det. Men jag har alltid typ överlevt på det mer. Ibland har jag något extra jobb vid sidan av, eller ibland så, vissa år har jag bara klarat mig på bara konst. Men jag är egentligen inte så intresserad av att liksom bli, tjäna mycket pengar eller så här. Jag vill bara leva, jag vill bara måla, göra nya grejer hela tiden liksom. Och jag kommer ihåg, det var en snubbe som heter Jonas Billström, som var sån typ Sveriges Elon Musk någon gång på 2000-talet, när det var så här, han hade bredbandsbolaget som det gick jättebra för. Och han flyttade in i mitt hus i Lund i samma byggnad. Så läste jag en intervju med honom, så då sa han typ så här, man kan vara ekonomiskt oberoende på två sätt, typ antingen så har man skitmycket cash eller så lever man billigt typ. Så jag har tänkt på det liksom. Det är också inspirerat av min pappa som är lite så minimalist. Asket, lever ganska så avskalat liv liksom. För han tänker så på miljön och sånt. Men jag tänker att man kan klara sig liksom. Det kändes som ett bra råd från Jonas Billström.
ja, vad som inspirerar mig till det jag skapar idag liksom, det, ja, det är då min bakgrund och, men sen så jag var liksom själv när jag var barn var inte så intresserad av konst, utan jag tänkte fan, ja, det kommer vara ett jobbigt liv, svårt ekonomiskt och så vidare. Men sen så träffade jag lite så några äldre polare i Lund och Malmö som liksom introducerade mig till graffiti. Och det tyckte jag, det var riktigt, eller det var, ja, olika vänner i Lund också. Det var en riktigt kul värld att upptäcka. Och man lärde känna massa folk genom det och jag tog liksom, det startade upp ett intresse för det konstnärliga, men jag var inte så intresserad som de flesta av mina vänner, var kanske lite mer så adrenalin och liksom den grejen, men jag var mer, tyckte om att stå och pilla och liksom skapa, mer intresserad av bilderna jag skapade typ. Så gled jag in mer och mer på liksom måla, ja, för jag tyckte det var härligt att måla, skaffa en ateljé och göra kuliga utställningar och så vidare. Sen har det egentligen bara fortsatt och jag så här, inspireras av folk, vänner och andra konstnärer och livet och mitt inre. Om någon hade kommit fram och frågat mig liksom, hur börjar man med det här? Så det liksom beror nog lite på, är det typ ibland, ja, ibland om jag vill göra det ännu enklare för mig själv, som i den här frågan, än att bara måla i min ateljé från hjärtat, då är det mer typ jag går och målar, står och målar graffiti på en laglig vägg typ. För mig är det liksom bara, det är bara, då bara målar jag bryr mig inte ens om resultatet, utan det handlar mer om så att måla och träffa polare som går förbi och sånt där. Men då är det ganska ofta folk som frågar så, hur börjar man med det här? Men då bara rekommenderar jag affären när man kan köpa sprayfärg. Ja, men det är en svår grej där, för det är liksom ända sedan folk, det känns som när alla barn kan måla liksom. Men sen när man kommer upp i någon viss ålder, då börjar folk säga typ så här, nej, det är inte, det är nog så med musik, allting liksom. Så här, nej, man måste vara bra, liksom, bra på det för att få göra det typ. Så då tror jag många, det dör ut för många, men det gäller väl att hitta sitt inre barn, bara skita i resultatet och sånt där och bara liksom jobba på för att det är kul. Och sen, men om man vill bli bra, då är det bara liksom bara göra det om och om igen, så blir det lite bättre varje gång typ. Ja, alltså jag vet inte, jag jobbar inte så mycket så med stora mål och framåt, jag är lite mer så, tar dagen som det kommer och jobba på det jag känner för i stunden liksom. Men just nu har ett drömprojekt, jag vill ha en helt lokal eller ett helt rum eller något sånt där som jag vill måla liksom, allting, väggar, tak, måla in ett helt rum i min så här färgglada abstrakta värld. Det är nog ganska, jag tror jag kommer uppfylla drömmen ganska snart. Just nu har jag på med, jag jobbar liksom alltid med, det känns som jag har allt det som bara äta, sova, men jag har alltid så här, alltid olika grejer som ligger och väntar som jag kan jobba med. Antingen som andra har bett mig om eller som jag själv vill göra, har kommit på som jag vill göra. Men just nu har jag på att jobba med så här skivomslag till en artist. Och jag ska hålla på jobba på en utställning. En grupputställning som ska göra alla grejer så där. Jag vill inte säga dem exakt vad det är, för det känns som jag jinxar om dem. Men just nu det jag mest liksom brinner för just nu är att jag jobbar på en serie tavlor, eller man säger, det är som blandning med målning. Jag målar med färg och tecknar på papper som jag håller på i min ateljé.